I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa, Sniffer94 är tillbaka och idag så kör vi lite måndagsvlogg. Åh, vad gött det var att vara tillbaka och vara tillbaks med lite måndagsvlogg. Woop woop! Nej men alltså så här är det, jag tänkte att jag skulle börja den här fina, vackra, underbara, stylade vloggen. Så mycket full av skit. Nej men seriöst, jag tänker faktiskt gratulera en god vän till mig. Ska vi stänga min munkjacka lite först bara. Så här är det, vad heter det? Cytros. Han har 10 000 subscribers. Tror åtminstone det. Mm. I alla fall, grattis Cytros. Det är 10 000 subscribers. Jag har följt dig när jag såg att du kommenterade min video för typ fucking 100 miljarder år sedan. Men det är nog om det. För du började typ kolla på mig och så typ addade du mig på Battle.net och så spelade du WoW och så lade du WoW-videos och så typ hamnade jag där att jag subbade till din kanal. Och till en början så glodde jag väl inte så direkt så här jättemycket, för du gjorde Let's Play. Så för er som inte känner mig så bra så gillar inte jag Let's Play så mycket. Alltså det spelar inte roll vem det är som bakom kameran oftast. Alltså det är, jag gillar bara inte Let's Plays. Jag kan tycka att de personerna är helt underbara. Men jag gillar bara inte videos som är Let's Plays. Men hur som helst. Sen så har du och jag blivit typ polare, kompisar. Fy fan vad skönt. Jag har träffat dig typ några gånger. Hur många gånger har jag träffat dig egentligen? En. Det var tre. Ja, tre gånger tror jag träffat dig. Ja, fan du, där du hänger, där hänger jag va. Så det är ganska nice faktiskt. Alltså, Cytros är liksom, han har Ginger Army. Och jag har Sniffer Army. Så om ni skulle vilja vara snälla, ni som är Sniffer Army, gå in och checka hans kanal. Och verkligen bara subba sketan ur han. För att nu för tiden däremot så gör han CSGO. Det är du. Det trodde du inte va? Alltså, det tror jag. Men han gör faktiskt CSGO-videos, väldigt bra videos. Alltså, nu för tiden tittar jag faktiskt på det Cytros. Alltså, det händer verkligen att liksom, när det poppar upp en Cytros-video sådär så kan det vara så här typ Glock Challenge eller hög sensitivity challenge. Och det kan vara fan hans moster, kan vara fan som helst. Det kan vara jävligt spännande med det du testar. Jag vill ju ändå bli bra på typ CS. Så därför är det väldigt kul att titta på hur du reagerar i olika scenarion och försöka härma det då. Jag har ju spelat med dig massa gånger såklart. Men man lär sig lite mer när man ser dig spela. För du liksom är så här typ, woop woop, här har vi en flash, där har vi en flagg och så bara pew, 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 pew. Så tar du alla spelare, bara GG easy. Det brukar ofta vara så. Och så är jag med i någon av dina videos ibland också, bara för att du spelar in i hemlighet. Och så håller jag käften hela tiden. Lägg en dryg kommentar då och då. Det här känns verkligen som Sniffer. Åh gud. Nej men vad fan, alltså ärligt talat nu, grattis till 10 000 subscribers. Alltså, jag hoppas det bara fortsätter öka, det går bra för dig och Twitchen går bra och bara bara verkligen pound them in the asshole, ja, och äg ut svenska communityn, vore inget utan Cytros. Det är faktiskt sant. Den här communityn är inte så stor längre som den en gång var typ. Jag tycker inte det i alla fall. Det fanns många olika youtubers back in the days. Nu gör inte det längre. Om en Saiyan skulle dö ut. Jag kallar säkert också Saiyan ibland då va. Om han skulle liksom inte finnas. Vad skulle då vara kvar? Vad hemskt. Jag vill inte ens tänka tanken. Ärligt talat, fortsätt med det du håller på med och pona vidare. Bortsett från det, så vad har jag gjort? Dessert. Väldigt ensamt spelat med Fredrika, så det blev inte längre så ensamt. Mohahaha, jag skojar bara. Nej men ärligt talat, jag har faktiskt haft jävligt roligt i World of Warcraft. Jag har levlat och så har jag levlat. Alltså jag har är just nu på min 10:e level 100. Ja, jag har 900 sen så länge. Jag håller på med min munk. Sen är det bara min rogue kvar.
och jag håller på och hjälper Fredrika och så här triggar igång hennes levelingsinne. Jag har gjort 2 stycken gubbar, en mage och en warrior, som kommer vara PvP-gubbar typ, ungefär så där. Det är inte några gubbar jag bryr mig om egentligen, men jag tänker levla på dem för att hjälpa Fredrika att få upp en motivation till att levla med någon, för det kan vara tråkigt att levla ensam. Det tycker inte jag, men man alla är olika liksom. Så det är lite ovant att levla med Fredrika faktiskt, för hon tröttnar typ efter cirka 2 timmar sådär. Så man har kanske dingat så här typ 3 levlar. Och då, jag är lite annorlunda i sinne där, utan jag är så här som liksom, okej, nu vaknar vi, klockan är 12 på morgonen. Nu jävlar, shit, nu loggar vi in. Och så levlar vi till ända från klockan 12 till 11 på kvällen. Och så bara, whoop, whoop. Kanske inte riktigt så. Men på ett ungefär liksom. Så jag har lite en annan så här igångtriggning på leveling just. Så det är lite ovant att levla med någon som inte alltid orkar ända vägen ut. Men det är ändå väldigt roligt att levla med Fredrika, för då får jag liksom, det är alltid roligt liksom. Skitroligt är det. Så jag ska också åka iväg till nu på fredag ska jag göra också. Och det ska bli käckt faktiskt, det ska bli jävligt nice. Ska jag hjälpa henne lite med att lägga ut spells och så på sin druid ska jag nog bland annat göra. Och så ska jag lära henne lite attacker och sånt där. Hon behöver lite hjälpa. Det är ganska svårt att börja med en ny klass så där. Det kan vara lite bökigt faktiskt. Särskilt om man spelar warrior så där liksom. Så jag förstår henne. Jag spelar bara warrior back in the days. Så, amen. Jag börjar köra COD, Advanced Warfare. Hon håller på att lära sig spelet från grund. Så jag har varit en bra lärare än så länge, måste jag säga. Fy fan. Varit snäll och så. Bara lite, jag gillar att slå henne i ryggen väldigt ofta. Så typ så här med kniv liksom. Backstab. Nej men faktiskt, vi kör ofta free for all liksom. Och då kör jag oftast typ liksom only knife. Eller throwing knife. Bara för att inte vara douchebag. Jag är ganska snabb med vapen va, så jag vill inte alltid vara dusch så jag får träna sig på bottarna. Vi kör riktiga games också gör det, och då gör jag ett fan en dag, han heter Swedish Cobra. Vi spelade tillsammans, det var jätteroligt liksom så här, så att det är alltid roligt om ni joinar sådär helt random när vi faktiskt är inne på ett riktigt game. Är vi inne på bot-game så kommer jag sparka ut det med rumpan bar, men om det är vi kör ett riktigt game med riktiga spelare så vore det jävligt roligt om ni joinar någon gång och sådär. Och det vore väldigt roligt bara. Så vi kör ju det va, hon är level 20 än så länge på spelet. Jag är prestige 2, level 9. Så jag skulle säga någon annan level, jag kom fan inte ihåg. Men det har i alla fall varit jävligt spännande. Att Fredrika utvecklar sitt spel, sina spelintressen, så man har något annat att spela också. Hon har också CSGO, men vi har inte kört det än. Så, amen. Det var egentligen allt för den här vloggen. Vill inte dra ut på det mer, så att vi får egentligen höras. Nu ska jag gå ut och gå med min tragiska hund som står och väntar på mig precis utanför. Hon vill ut och gå. Så gör då. Ha det gött allihopa, vi hörs. Hallå. Varför ska jag göra brofist? Jag är inte PewDiePie. Fuck's sake, handjävel. Hej då.